Jag spelade väldigt många instrument I mitt liv när jag var yngre, inte nu längre, men av och till jag har tänkt varför har jag valt den här instrument som är lite klumpig att resa med och så här och sånt. Men köpte jag en vinyl av säg en Jarls trio eller så här liksom. Alltså så jag kunde höra den där. Då tyckte jag hade gjort en bra köpt. Köpte jag en platta där man hörde ingen bas överhuvudtaget. Och jag tyckte det var så himla tråkigt att lyssna på. Alltså så köpte jag en annan som var lite modernare och lite mer inspelad. Och då var det hur mycket bas som helst. Och då var det så här, wow, vilken bra musik! Min mamma brukar säga att jag alltid varit rytmisk. Hon tyckte inte att jag var så bra I gehör, men hon tyckte att jag var väldigt rytmisk. Just med bas, det är ju fysiskt, det gör ont, men det är kul. Det är ju en instrument som är så himla, som har så mycket mer färg. Baser kan låta som sådär, alltså, helt magisk runt omkring och så här. Så plötsligt kan den låta hur så här, grönlig om man spelar en blues eller så här, sånt och så här. Och samtidigt så kan den låta hur perkussiv som helst. Så kan vi poof och så här härliga growth back. Och så det är ju en instrument som är ju hur kul som helst att jobba med liksom. Älskat gruppsport. Hockey eller baseball eller sånt. För exempel när jag var på konservatoriet och spelade obo. Inte att jag inte gillar obo, jag älskar obo, men det, alltså jag kände mig lite ensam. Man är ju ensam på sin stämma. Men när jag började spela kontrabas I orkestern, då kände jag mig som en gäng. Jag kände mig som en del av hela gruppen. Liksom. Jag kände mig så här, wow, nu jag spelar varje takt. Spelar jag minst en ton. Jag var en del av musiken hela tiden. Liksom. När man spelar I orkestern, ja. Man är inte uppmickad sådär, så det blir enormt fysiskt spel. Liksom. Alltså man blir riktigt in I instrument och ja, man gör ganska stora fysiska rörelser som har så himla mycket botten på något sätt. Liksom. Det är som att vara på ett diskotekt fast spela Mozart istället.